Hallå, hallå, hallå. Vad ska vi köra där? Som heter. Vet varför? Jag har något som du kan väldigt bli cool av. När jag spelar tillsammans med en kompis kommer den bli. Alltså. Helt galen för att vet ni. Det här det är så nice, alltså. Vi har en högtalare på. Vi har en högtalare och ja. Vi laddar väl i världen. Men idag tänkte jag väl att vi skulle. Ja. Vad var det? Så. Det var något som ni inte får se. Jag har blivit ett skelett. Men inte vilket skelett som helst. Jag är en diamantskelett. Wow. Vi kan liksom bara gå runt här, men varför var det inte på? Varför var det på? Bara på! Så här, då är det här läget jag ville ha. Men heja! Såg oss hur det går på! Var det en zombie? Jag ska skjuta dig zombie! Så, pappa då, jag vill ha den här. Åt den! Jag vill ha den här. Jag har den. Jag matar dig. Men fan! Okej, det är bra. Okej då. Nu ska vi bara för att vi behöver få. Jag håller inte i om längre. Jag kan ta bort dem, jag vill inte ha dem. Målet i den här videon är att skjuta pilbåge. För jag vill kunna få ett riktigt skelett liksom, som en diamond. För att jag vill faktiskt också köra den här världen. Och så ska vi faktiskt hitta en nederportal och vi ska hitta vatten och järn. Det är det målet, men jag tror inte kommer jag hitta järn och vatten. Jag är inte så bra på att hitta så jag kan få upp vatten. Måste få en stack. Och så behöver jag bara två till. För då har 16 och 16 gånger 4. Det är ju 64. Kanske. 16 gånger 4. Det är 4. Exakt vad jag hade. Nu går vi ut ur den här skogen, för nu har vi mycket träd. Och jag måste springa igenom allt för att nu har vi vatten.
Var det det? Ja. Wow! Men hvor stor? Hvor er den? Ok, men da har vi i hvert fall hvor stor. Og svåre. Men da har vi i hvert fall svåre. Men ikke mye, bare for at jeg spiller i øvrige. Ja, kanskje lät lite knapptryck där, men ja, ja, det gör det. Här finns ju järn kanske. Om vi hittar så måste det ju vara bra. Fast vi ska inte läsa på det nu. Nu ska vi gå på jakt. Ut genom den här vilda bambuskogen. En djungel bambuskog heter det. Vad heter det? Skriv gärna ner i kommentarfältet. Och ni kanske ser på titeln. Vi ska försöka att hitta järn. För här är väl slutet, va? Nej, lite till. Det är så mysigt att det ligger lite... Oh. Bara kakao. Det kan man vara snaskigt att behöva. Jag tror på det här trädet. Titta, men... Aha. Sådär! Sådär. Och så tar vi bort den där. Sådär, Nu har vi kommit upp på toppen och nu ska vi hoppa över till det där trädet. Aha. Detta. Vi ska ta pumpor och kort. Man kanske ser så här blir det så här. Lite bekant. Gillar du blomma? Vi fick en kött men inga läder. Kor droppar ju aldrig läder. Kor droppar ju inte alltid läder. Vi ska försöka hitta en iron golem. Iron Golem. Jag ska försöka hitta en by. Och... förstås så kommer Iron Golem döda mig. Bara att jag är ett skelett. Och den vill ju bara ha sig själv. Ja, vi är! Jag ska bygga typ Super Mario i nästa avsnitt. På kreativ. Och så ska vi typ bygga Bowser. Som är en iron golem. Eller så är, ska jag ändra mitt utseende till en glasskelett. Ett glasskelett. Ett genomskinligt skelett. Så kan jag vara, nej, jag ska vara ett guld. Men det har jag inte råd med. Jag är bara 60. Jag jagar dig. Första person! Kunde döda mig. Lilla får bara. Kan göra en matta. Blasa ljus. Ljus och en färg. Okej, du får en ljus då. Ljus. Ljus.
snöra och få de sakerna. Det kan vi fixa. Det kan vi fixa, förstår du? Så om vi ska mörda. Så nu fick vi läder. Vi ska också mörda den andra. Vad tar vi den andra? Vad är det här? Det här är läder. Men tack för att du har kollat på videon. Eller kanske inte har kollat på hela videon. Men den är i alla fall slut. Tack för att du har kollat på videon.